Hej Bobo, vad är det ni håller på med här på Hannula vägen? Hela grejen gick ut på att bara kör, kom hit och träna lite och bjuda folk, ha kul. Och bjud på en uppvisning att folk som inte förstår vad det här handlar om. Och det här. Och hopparna som vi hoppas upp. Består av, vi hoppar från en metallramp till en landning som ligger ungefär 20 meter längre bort. Och här är tomrum emellan, så här gäller inte att komma för kort och inte hoppa för långt. Och här gäller det egentligen att få bra timing på cykeln. Att det känns bra så man vågar vidare till att göra tricks. Liksom att typ hänga i bakskärmen och allt möjligt olika. Det ser ju ganska vårdligt ut när ni hoppar. Det är väl inte helt utan risker? Nej, inte utan risker. Här kommer nog alltid skador och allting. Men hittills har vi klarat oss bra under det här senaste veckan. Det här, vi har haft 3 krascher tror jag. Men att killen har inte skadat sig något vidare. Eller inte något alls. Så det har gått ganska bra egentligen. Egentligen sporten är ganska ny så det här. Men många av de som har varit hit och kört så har motocross bakgrund. Så det här, det har liksom hoppat förr och allting så det är bara en hopp. Och det gäller att börja med motocross. Och jag själv har inte kört så mycket motocross egentligen utan typ 2 år före jag började köra. Och så av en slump så bara började jag med freestyle. Från i och med att jag också snowboard för. Det finns ju en tävlingssida av det här och som är mycket mer seriös egentligen. Eller har blivit seriös, vilket är ganska tråkigt. Men att så är det med varje sport nästan. Och vad jag tycker är bäst med sporten är att bara köra och ha kul. Och tävlingarna är inte så viktiga egentligen, men att det är ju klart att folk vill se tävlingar och allting och har jag sett att förut i publiken. Den här motorcykeln då, är det en helt vanlig crosscykel? Man bygger nog om dina lite, men att i grund och botten så är det nog ganska original från början. Man styrar upp fjädringen och typ byter styre och sänker sitsen och olika grejer. Så där, i och med att man hoppar ganska långt så måste man ha hård fjädring. Så man inte liksom, så inte kroppet har stryk. I och med att jag hade uppvisningen nu så har vi bjudit in folk och jag har Rickard Rätte från Sverige, från Stockholm. Och de kom hit förra onsdags för att träna lite före och få berätta lite om hon har hittat hit och på vilka grunder? Vi träffades ju som bekant i Norge första gången. När vi var på en freestyle tour där. För 2 år sedan va? Och sen så har vi hörts av efter det. Till och från. Och Bobo bodde i Sverige en stund och körde lite ihop. Och sen så fick vi höra om att han skulle ha en liten gathering här med lite folk. Så passar det bra att vi ska ner och köra en tävling i Tampere här i nästa vecka eller nästa helg. Så tänkte att vi kommer över och kör lite och ha kul. Det här, hur stort är freestyle i Sverige? Jag kan väl tänka mig att det kanske är lite större än här i Finland. Men ändå ganska litet. Vi kanske är 8-10 seriösa åkare eller vad man ska kalla det. Men det kommer hela tiden fler och fler så. Det finns en stor tävling som vi borde ska till efter Tampere så. Men det körs ganska mycket uppvisningar gör. Jag blir väl Tammerfors nästa helg, Edge Games i Stockholm efteråt och blir det några andra uppvisningar? Sen 3 dagar efter så ska vi kidnappa dig och Ilka hålla er kvar i Sverige och
åka på Red Bull Clinic på en annan svensk åkares ställe där ute, Fredrik Johansson. Han ska ha en sån här riding weekend, eller man ska kalla det, 2 dagar, så kommer det ungefär som vi har varit här och kör och har roligt, grilla på kvällen. Men nästa år så blir det säkert samma uppvisning igen, och vi hoppas att det kommer mycket folk, för allt är kul, och vi hoppas att föräldrar och bekanta orkar med allt oljud som det här som kommer med på köpet, man säger så. Och ja, vi får tacka allihop som har varit med och kört, ställt till, sponsorer och framförallt mommo som måste höra på det här oljudet hela tiden i och med att hon bor 50 meter från var vi kör.